Kvartsfinal 1, HV71 mot Västervik. Ja, nu kör vi. Jesper Kokkonen. Björngren framför mål. Oh. Där är Davidsson! Bra läge för Davidsson. Boom. Kokkonen i mål! Det är 1-0, HV71! Vessel där. Fick inte ordentligt träff. Får träff i det läget. Och då är det 2-0 för HV71. Tiny Vessel. Snacka om psykologiskt mål. 1,4 sekunder kvar av perioden. Jättetungt för Västervik. Men just det läget vi ser. Det är inte första gången man spelar fram med en... Annerud skickade mot mål. Och det går in. Det är 3-0 för HV71. Måns Lindbäck håller sig framme och styr in pucken när Önnerud skickar in den. Krokdal får inte med pucken för rensning och Forsberg i mål! Det är 4-0! Här ser du den stora skillnaden på powerplay-spel när det gäller Västervik som var sämst i serien och HV som har så många skickliga spelare. Powell byter sida, ja, även byta för Keller här när Västerviken är ett byte. Keller gör mål! Det är 5-0! Och då också den här kedjan gjort mål. Ja, nu fick han återigen ett friläge. Det andra var bäst, då kom han mitt framifrån, men han visar ju... Mattsson till Bertov, och i mål! Stopp. En styrning, och det är 6-0! Bänkers utvisning, Vessel, Forsberg i mål, det är 7-0 och Fredrik Forsberg är 2-målsskytt. Alltså man måste ju beundra den här karen, hur han hela tiden hittar nät. Nu kommer Fredrik Forsberg mot Olofsson. Olofsson, han hittar en lucka, Fredrik Forsberg, och lyfter in 1-2. Han är totalt iskall den här killen. Han väntar. Och från nästan ingen vinkel alls så sätter han upp den i nättaket. Christo får inte ut pucken. Vessel. I mål! Det kvitterar till 2-2. Tyler Vessel. Ja, vad är det de säger? Det går fort i hockey. Oj! Oh, tuffa tag med Sjöholm där. Andrea. Går till vänder. Kokkonen har med sig Jonathan Davidsson. Kokkonen i mål! HV71 har vänt! Ja, de har press på sig. Det blir ett utlägg. Skapar en 2-1. Vi ska titta på Jonathan Davidsson här. Han gör ett jättebra jobb. Powell. Keller i mål! Nu hittar han den där maskan han letat efter förut. Typiskt en right-fit. Det brukar straffa sig. Jonathan Davidsson nu för ett definitivt avgörande. Släpper den till Huttala. De skickar in 5-2. HV71. Boll under press. Krånglas ur det. Vänder runt matchen. Och har 2-0 i den här matchserien. Det kan vi väl konstatera med Roger nu. Alla sitter på bladet och det är farligt i Tyler Vessel som är 1-0 för HV. Drömstart för HV. Vessel gör mål igen. Och får jubla där framför borta klacken.
Han har gjort mål i samtliga tre kvartsfinaler, Tyler Wessel. André, så Huttala. Nu kan det komma avslut. Ja, passning tillbaka mot Huttala var tanken. André, och så Powell, och det är 2-0. Miles Powell levererar fortsatt mot gamla klubben. Målskytt. Alltså pucktapp, jobbigt läge, två mot en situation. Törngren har med sig Davidsson. Törngren håller i och spelar till Davidsson. Och det är 3-0 i shorthanden. Första slutspelsmålet för Jonathan Davidsson. Och HV71 tar proppen ur här direkt i matchens inledning. Billings, ah, vad bra! I mål igen, 4-0 nu. 4-0. Ja, det är Billings som skickar in den och frågan är om det tar på en Västervik-spelare eller hur det är. Ja, vilken glädje på borta stå. Davidsson. Törngren får lite yta igen. Ja, det är faktiskt mål igen. Det är 5-0. Kokkonen är involverad och det är på nytt Kokkonen mål för HV. Ja, vart studsar den? Den studsar för Powell och för Huttala. Oj, vad mycket folk där på liten yta. Pucken är i mål. Pucken är i mål. Kelleher gör 6-1 i powerplay. Minuten kvar av andra perioden. Ja, bra, riktigt bra. Miles Powell gör ett nytt mål ikväll fram till 7-1. Krogdal. Jonathan Davidsson, här kommer Marcus Davidsson. Jajamensan, 8-2. Marcus Davidsson får också göra mål ikväll. Ja, det är nya mål. Det är 9-2 nu för HV. Och det mesta ramlar in bakom stackars Olofsson där. Som alltså fick komma in efter 3-0. Norrberg. Testar han också. Ja, den där. Den där. Den sitter bra. 10-2. Norrberg. Mattsson. Ja, retur och det är mål igen med 11-2. Önerud får även han göra mål. Lagkaptenen får sätta dit sin första puck i slutspelet. Billings. Wessel. Billings i mål! Det är 1-0 för HV71 som direkt får utdelning här i spel 5-3. Chad Billings ger HV71 matchens första mål. 41. Det är inte många mål, Kjell Billings. Han brukar ha en 40 assist, men här har han klivit upp och visar att han har ett fint skott också. Keller över här till Shinkaruk. Keller, han kommer in där och gör mål! Det är 2-0 för HV71, andra powerplay-målet. Ett distinkt avslut av Tyler Keller. Och när vi är lite mer än halvvägs in på den första perioden så är HV i en 2-0-ledning. Wessel. Huttala på andra sidan. Bertov som passar till Forsberg. Och det är vackert och det är 3-0. Ja, fick Forsberg göra poäng här. Ja, det är ett underbart snyggt hockeymål. Vi såg den här öppningen med långa, långa passet över centrallinjen. Det var oerhört fint, men att Bertov är så osjälvig så han passar. Fint öppnande spel för Fredrik Forsberg i ramen. Och skottet ser roll, kommer från André. Ah, målbelysningen gick igång när Forsberg träffade ramen i ett första läge.
Och så följer ju Emil André på. Det är en lätt liten petning från Tyler Wessel. Möjligen tillsammans med Marcus Davidsson vinner pucken. Bom har fått den. Törngren. Passningen går över till Kärnbilen. Så skjuter mål! Här är de två poängfantomerna på backplatsen i HV71 som står för målen tidigt i den här matchen. Först var det André. Här kommer Billings. 2-0 har vi. Han har sett ut så här i nära på 2 minuter nu. Tyler Wessel då med nästa skott räddas av Olofsson. På returen så är det 3-0. Fredrik Forsberg. Fredrik Forsbergs 5:e mål här i slutspelet. Till sist orkade inte Västervik stå emot i detta numerära underläge. Det såg ut så här i nära på 2 minuter. Tyler Wessel skjuter det där skottet. Tyler Wessel i mål! HV71 kör över Västervik. Nytt powerplaymål kommer och det kommer från Tyler Wessel. 4-0 för HV. Och i detta läge finns förstås bara en dåres hopp om fortsatt spel efter ikväll. Här kommer dessutom Marcus Davidsson! Ja, just nu leker hemmalaget hockey. Marcus Davidsson med det senaste målet. Det tyder 5-0. Fortsätter med nya chanser här möjliga för Kelleher. Mer än så blir det inte. Jubel i Husqvarnagarden. HV71 i semifinal.